God morgon och varmt välkomna till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Jag tycker det är så skönt att ha fönstret öppet och lyssna till ljuden där ute. Höstvindarna, men det drar också liksom lite kallt. Jag sitter här och kurar till mig min älskade sjal. Så gosig och varm. Jag vaknade i morse med en känsla av värk i mitt kött. Tänkte jag. Vad intressant. Jag tänkte inte kroppen, inte värk i kroppen, utan värk i köttet. Och därför så var det lite intressant också, för att just ordet kött har på något vis en så negativ klang i Bibeln. Och där jag kände att alltså jag hade det här går saker isär för mig. Så tänkte jag, men det får lov att göra det, Marie. Det får lov att göra det. Får lov att förstå saker på ett annat sätt. Och det var så intressant då att just det ordet kom med i dagens text. Som vanligt så är det ju så att på något vis att jag går och funderar på saker. Reflekterar över grejer. Och så kommer det en text som verkligen där jag känner att ja, men ja, fascinerande. Det är ju trons kraft den här veckan. Och idag så kommer en text från Efesierbrevet som handlar om Guds rustning. Och jag har haft uppe den i ett annat program och då vet jag att jag satt där och så, det känns som jag saknar en sak, och det kom jag på sen efter sändningen. Så här får vi den fulla munderingen. Efesierbrevet 6, 10-18 lyder så här. Hämta nu styrka hos Herren av hans oerhörda kraft. Ta på er Guds rustning så att ni kan hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. Ty det är inte mot varelser av kött och blod vi har att kämpa, utan mot härskarna, mot makterna, mot herrarna över denna mörkrets värld, mot ondskans andekrafter i himlarymderna. Ta därför på er Guds rustning så att ni kan göra motstånd mot den onda dagen och stå upprätt efter att ha fullgjort allt. Stå alltså fasta. Spänn på er sanningen som bälte och klä er i rättfärdighetens pansar. Och sätt som skor på era fötter villigheten att gå ut med budskapet om fred. Håll ständigt trons sköld framför er. Med den ska ni få den ondes alla brinnande pilar att slockna. Och grip frälsningens hjälm och andens svärd som är Guds ord. Gör det under åkallan och bön och be i er ande varje stund. Därför ska ni hålla er vakna och aldrig tröttna i er bön för alla de heliga. Jag minns att när jag stötte på den här texten första gången så såg jag den så bildligt. Med bälte och pansar och sköld och svärd och hela den hjälmen och alltså hela sån krigsrustningen. Och det var i ett sammanhang då min fysiska kropp var så nedbruten i ett utmattningstillstånd som var total. Att bara tanken på
att jag behövde ha en sån rustning för att skydda mig från ondskan. Gjorde ont. Känslan av, men jag kan inte ha en sån rustning på mig. Jag kan inte. Jag var i ett fysiskt tillstånd där kroppen verkligen hade utmattats och dränerats så obegripligt mycket att jag nästan kände mig hudlös emellanåt. Att jag, att hela mitt liksom väsen, min kropp kändes ungefär som vingarna på en fjäril. Att det var så skirt. Hela jag kände mig så skir. Att ett ord kunde liksom skära rakt igenom mig. En röst som höjdes utan att jag var förberedd på det kunde liksom bara, som om hela jag, det var som att slita vingarna av mig. Så skir och skör kände jag mig. Det tillståndet var på något vis både smärtsamt, därför att just att jag blev så extremt sensitiv och sårbar. Extremt alltså. Jag fick vara så varsam om mig själv. Med vem jag pratade, vad jag gjorde, var jag var. Att gå ut bland en massa på ett varuhus och sånt där, det var bara om jag måste. 5 minuter in och ut. Samtidigt under den perioden så hade jag också en upplevelse av att jag också verkligen brottades med demoner. Både mina egna men också en känsla av att jag faktiskt var under nästan ständig attack utifrån. Längtan efter renhet var så stark. Det var som om det brann in eld mig hela tiden så att hela mitt system kändes uttorkat. Min kropp kändes alldeles uttorkad. Så när jag fick så liksom stötte på den här texten om rustningen så bara kände jag, men alltså det går inte. Jag behöver en Guds rustning men jag kan inte ikläda mig den. Jag kan inte. Jag är alldeles för sensitiv, jag är alldeles för sårbar, jag är alldeles för skir och skär för att kunna bära den sortens gudsrustning. Det måste finnas en feminin variant. För min sensitivitet och sårbarhet, min skirhet och skärhet är nämligen ett vapen också. Det är också just det skira och sköra som gör mig så sensitiv att jag uppfattar saker med kroppen innan någon annan gör det. Där har jag otaliga bevis på. Där jag inte har vetat saker. Men sedan har gått till min präst i församling och sagt, vet du vad, det här hände mig. Och min upplevelse är att det kom därifrån. Och där det sen blev bekräftat. När min kropp på något vis i sitt sensitiva, sårbara skira väldigt snabbt utan att jag ens tänker utan kroppen reagerar fysiskt med en reaktion som är så överväldigande att jag kan inte liksom värja mig mot den. Som om kroppen bara känner upp här mörker. Mörker. Lögn, ondska, att den här faran som sagt. Så någonstans så är då min sensitivitet, skirheten och skärheten också en Guds gåva. Som urskiljer på ett sätt som där jag, den urskiljer utan att jag har någon vetskap om en, till exempel en människa. Kroppen vet någonting som varken sinnet eller hjärtat finner egentligen skäl till att tycka är konstigt. Och det är det som får mig att tänka på att när jag nu vaknade i morse med värk i köttet. Nästan som att det är liksom i
i köttet. Därför så för mig så, när man pratar om köttet många gånger här i Bibeln, så är det liksom att det är något negativt och det ska man inte... Det är inte en förnekelse av kroppen i Bibeln, så upplever jag inte det, men en förnekelse av ja. Det är svårt att förstå egentligen vad de menar, för att många gånger när jag tänker på det så är det som att köttet blir liksom ett ord som används för lustar och begär och drifter och så. Och så ska man dämpa eller göra sig av med eller stänga in eller kontrollera eller vad det nu må vara för någonting. Och istället så pratar min kropp ett helt annat språk. Så när jag vaknar med värk i mitt kött, så är det kroppen som kallar på mig och säger att du behöver ägna tid åt mig nu. Det värker i mig därför att du sätter ande och själ framför kropp. Du lägger mer tid på att ge näring åt själ och ande. Du har försakar mig som kropp. Det är kroppen som verkligen säger, jag behöver näring, beröring, ömhet, massage, kärlek, omsorg, varsamhet. På något vis är det liksom köttet pratar. Inte alls i ett begär, men när det är ett basbehov inte tillgodosett, så börjar den liksom signalera starkare och starkare. Och tittar jag mig ut runt om i världen, så är detta ett, kanske vårt absolut främsta problem. Att egentligen är det som, tänker jag, ligger bakom den utveckling som har skett. Vi har klivit upp och blivit någon sorts huvudgubbar som lever här uppe. Liksom här. På det här utrymmet i kroppen lever vi. Vi pratar om att det är liksom hjärnan som styr allting, och ändå så vet vi då att det inte är sant. Det finns saker som kommer faktiskt till exempel ur hjärtat. Och den är på något vis förnekelse av kroppen. Där sinnet sätts på en tron som det allsmäktiga härskaren. Där man gör på något vis tankarna till det som ska tygla allting och vara liksom härskare och herre över kroppen. På något vis så känner jag att det har lett fram till en värld där människor väger 400 kilo. Medan andra svälter. Vattnet är förorenat, jorden är förorenad. Allt som är egentligen kroppsligt förnekas på något vis. Som att ja, men det behövs inte, det räcker med att om jag tänker mig frisk så blir jag frisk.
När jag lyssnar till min egen kropp så kan jag ofta känna att det finns liksom en maskulin del i mig och en feminin. Och den maskulina delen i mig, måste jag säga, är sinnet. Om jag har Adam någonstans så är han här uppe. Han är den som liksom går och sätter ord och ser djupet liksom i saker. Man skulle kunna säga att det känns som att Adam är med i alla de inre sinnena. Som vandrar runt och liksom hela tiden kan se rakt igenom djupare och essensen i saker. Och liksom vill sätta ord och namn på allting. Medan Eva är med på något vis. Är kroppen som liksom får säga till. Liksom, Adam, kan du vara snäll och vara tyst en liten stund nu? Så att jag kan få höra med mina öron. Så att jag kan få känna vinden som kommer in här. Och där temperaturen skiftar på min hud. Att jag kan få känna smaken av kaffet i munnen. Så på något vis så känns det som att Adam är mig. För min del. Eller Eva är mig. Det är kroppens sinnen. Och de är på något vis dövade av för mycket arbete. För liten närvaro fysiskt i kroppen. Jag är närvarande här, kanske fokuserad. Men när jag gick och senast ner och kände, hur känns det egentligen ner i mina tår? Eller i mina vader? Eller i min rygg? Eller min bröstkorg? Jag är närvarande här uppe. Men närvaron i kroppen. Mest extremt blev det, känner jag, i samtal och möten med män när jag frågar. Ja, men hur känns det? Och så svarar de. Men vänta, så ska jag tänka efter. Jag bara, men stopp. Jag frågar inte vad du skulle tänka för. Hur känns det? Inte vad du tänkte om hur det känns. Hur känns det? Det är två olika saker. Och jag kan möta nästan en tvärtom ibland hos kvinnor. När man frågar hur känns det? Jag känner så här. Ja, vad tänker du om det då? Ja, det vet jag inte riktigt. Jag vet inte vad jag tänker. Så den här väldigt fascinerande kontrasten. Var du är van vid att vara. I kroppen, ner i kroppen. Känna saker. Smärta, ont, känslor. Eller upp i tankarna. Så tillbaka till Guds rustning. Eftersom Gud för mig är en självklarhet och jag upplever att jag på olika sätt faktiskt också har mött önskan, så är det också en verklighet att förhålla mig till. Därför är de här orden viktiga för mig. Och jag tänker ofta på det när jag tittar mig ut runt om i världen och så ser jag terrorism och så ser jag våld och så ser jag sexuella övergrepp och så ser jag fattigdom och allt galet som sker där. För mig är det en ondska som verkar genom människor. Men samtidigt så kan jag känna att varenda en av de här människorna, vare sig man är amerikansk president eller koreansk diktator eller någonting, så eller någon terrorist, så tänker jag att ja, men när den här människan föddes så var en bebis. Då var den ett paket med kärlek. Vad hände? Så jag förringar inte den makt som kan gå in och verkligen skapa så mycket oreda i världen. Och jag känner också att det enda som råder bot på det, det är då Gud som också är en annan makt. Men när jag då tittar på hur min rustning måste se ut
För att jag ska kunna ha tillgång till denna fysiska kropp som Gud har gett mig, som den är, det vill säga också ett verktyg för honom. Och där jag helt enkelt hela tiden tvingas lära mig att förhålla mig till denna. Hur ska jag vara varsam om denna kropp som Gud använder? Var jag får vara selektiv i miljöer, möten, vad jag tar in, vad jag låter mig påverkas av. Hur kan jag bära en Guds rustning som låter mig vara skir och skör och sårbar och sensitiv och sinnlig? Jag har det djupa inre sinnen, verkligen ett mind som är tränat att kunna använda de inre sinnena. Men min kropps egna sinne är också ett verktyg. Kroppens känslighet. Det innebär att min rustning har, det finns en feminin variant för mig som jag behöver kunna använda när jag är just i de väldigt, väldigt skira tillstånden. När jag inte kan dra på mig en hjälm på huvudet och pansar. Och när jag inte har kraft att bära stora svärd och sköldar. Då ser den ut så här istället. Föreställ er att jag har en klänning. En fin linneklänning. Och istället för att det är ett bälte som är sanningen, så är det ett vackert tvinnat band. Bandet är vackert på det sättet att det är många trådar som är vävda tillsammans. Och det gör att det blir starkt och slitstarkt. Och det är naturligt material från naturen. Så jag har inte ett sanningens bälte, utan jag har ett sanningens band som jag knyter runt magen. Ungefär faktiskt slår det mig nu, så som prästerna har under sin mantel. Ett sånt slår det mig nu faktiskt. Jag har inte ett pansar, utan istället så känner jag att det är ett halsband. Ett halsband, ett kors, ett hjärta. Som får vila här, precis över hjärtat. Det är pansaret, kärleken. Kraften i kärlek måste vara det. Som någonstans. Där ligger på något vis rättfärdigheten i kärleken. Att den kraften är den kraft som kan förvandla. Och på fötterna så har jag inte skor, jag har sandaler. Som mina fossingar kan få lov att vara nakna. Och de är villiga verkligen att gå ut med budskap. Kanske inte så mycket om fred, utan om fred och kärlek. Därför att jag tänker att frid och kärlek leder till fred. Håll ständigt trons sköld framför er. För mig är det en trons sköld. Jag är ledsen, men jag får bära min bibel. Så får jag hålla den framför mig så. Och så får jag liksom nästan bara hoppas att den är så genomsyrad av läsning att den också kan motstå de pilarna som kommer. Frälsningens hjälm är istället för mig en segerkrans. När mina tankar är som en vacker sån här, nästan som en midsommarkrans. När jag kan ha en sån krans på huvudet där jag, som påminner mig om segern.
Gud redan har segrat och jag är en del i den segern. Istället för att jag ska vara rädd och ska skydda mig med en hjälm, så vill jag, nej, han har redan vunnit. Och jag vill ha en krans runt mitt huvud med bladen och blommorna från livets träd. Det vill jag ha på mitt huvud. Det är dessutom mycket vackrare i en sån krans än i en hjälm. Och det vet vi mycket väl. Att skönhet är också. Det finns där berättelser i Bibeln. Skönheten är också någonting som Gud kan använda. Andens svärd. Nej, det får bli en gåspenna. Jag får använda ordet så. Att istället för att försöka bekämpa ondskan och lägga en massa energi där, så tänker jag, men om jag skriver mycket kärlek hela tiden, men fortsätter hålla på att skriva en massa kärleksbrev och sånt, om jag istället för att influeras av världen och den rädsla som bara breder ut sig, kan jag vara den som influerar istället med någonting gott. Med en liten ansenlig tändsticka som brinner i en värld av kaos. Kan det lilla ljuset istället vara med och på något vis, är det inte, jag tänker att det är en värld där det svingas svärd hela tiden på alla håll och kanter. Så kanske det inte är så lätt att veta. Vänta lite här nu. Vilket svärd är ondska och vilket är ande här? Jag tänker att i en värld av mörker så måste ljuset vara det som utmärker sig mer än en fight med svärd och sköld. Gör det under åkallan och längtan och be er ande varje stund. Därför ska ni hålla er vakna och aldrig tröttna er bön för alla de heliga. Jag önskar att jag var en bättre förbedjare. Men vad jag däremot är bra på, som faller sig naturligt, det är längta. Gud har planterat en gigantisk längtan i mitt bröst. Längtan efter kärlek. Att kunna älska hängivet och vara älskad hängiven. Jag tänker att det får vara min bön. Längtan efter att se människan och Gud förenas. Man och kvinna förenas. Det maskulina och feminina. Liksom också i varje människa. Gifta sig med varandra och lova varandra evig trohet. När sinne och kropp på något vis möts, då säger jag, tillsammans kan vi förändra och förvandla. Och att låta sinnet förvandla min kropp och att låta kroppen förvandla mitt sinne. Att låta dem förenas i kärlek. Det får vara min bön. Därför den ber av sig själv i mitt hjärta, vare sig jag vill eller ej. Om jag så försöker lägga locket på för den längtan, så till slut så plötsligt så flyger locket all världens väg och så bubblar längtan ut av alla håll och kanter igen. Det får vara mitt bidrag. Min lilla tändsticka i vår allt.